Thank you.
om 5 minuter så är vi framme i Helsingborg. Nästa upp i Helsingborg. Vi stannar på spår 1 och det blir avstigning på höger sida i tågets färdriktning. Avstigning på höger sida i tågets färdriktning. Buss Höganäs 655, buss Ramlösa 1700, tåg Ängelholm 1700, spår 3A och tåg Landskrona 1707, spår nummer 1A.